Fonder är egentligen det lättaste sättet att investera pengar och det kanske säkraste sättet. I en fond så kan det ingå flera olika slags värdepapper. Det finns räntefonder där obligationer, masskuldebrev och andra ränteobjekt samlas. Sedan finns det aktiefonder där enbart aktier satsas på. Och så finns det blandfonder där man kombinerar både ränteobjekt och aktier. Fördelen med fonder är att små summor kan investeras och då menar jag faktiskt små summor. Du kan med några tiotals euro investera i en fond varje månad, vilket betyder att du som studerande kunde redan nu börja investera pengar. Nackdelen med fonder är att avkastningen oftast är ganska låg, men avkastningen är oftast mycket bättre än det du får om du sparar pengar på ett sparkonto. Det gäller att jämföra olika slags fondbolag, alltså det som hjälper dig investera dina pengar. Fondbolagen tar betalt för sina tjänster och fast det är enkelt att satsa pengar i en fond så kommer du att betala en viss summa till fondbolagen och därför lönar det sig att jämföra olika fondbolagspriser. När du söker efter en intressant fond så behöver du fundera om du vill satsa på aktier, om du vill satsa på ränteobjekt eller om du vill ha en blandfond. Det finns gott om fonder att välja mellan och om du exempelvis är intresserad av Turkiet så kan du söka enligt de kriterierna. Här har jag hittat en fond som heter Odin Europa SMB. Och det här är en aktiefond som investerar i små och medelstora europeiska företag. Det vill säga börsnoterade små och medelstora företag. Här ser jag också vilka företag fonden har investerat i. När du investerar i fonder så köper du en fondandel. Och här ser du vilken fondandelens värde är. Du ser också hur värdet har förändrats på fondandelen. Och så hittar du förstås mycket annan information här på den här sidan. Också när det gäller fonder så lönar det sig att läsa in sig på vad det sysslar med så vet du vart dina pengar går.